Hej och välkommen till Herbert Nathan & Companys julkalender för framtidsspaningar inom HR-tech. Bakom dagens lucka gömmer sig spaningen om det nya EU-direktivet, ESRS-S1, Own Workforce General Standard, som kort sammanfattat innebär att vissa företag av större karaktär ska upprätta en hållbarhetsrapport enligt förslaget till nya EU-standarder för hållbarhetsrapportering. Intressant, intressant. Men vad innebär det här för HR? Och varför pratar vi på Herbert Nathan & Company om det här? Men vår bild är att många HR-avdelningar idag redan brottas med datainhämtningar till olika hållbarhetsrapporteringar årligen. Och här ser vi att det finns mer att göra kopplat till de systemstöd vi har. Och det kommer kräva ännu större ställa ännu större krav på HR-avdelningen att få koll på var man har sin data, hur den kan hämtas och för den delen hur säker och kvalitetssäkrad den faktiskt är. Är det här något du vill höra mer eller bolla vidare om, så hör av dig till någon av oss på Herbert Nathan & Company eller gå in på länken via inlägget. Vi hörs!